Hejsan kära YouTube-tittare och välkomna till Magister Karlströms flipp om Alfred Nobel. Alfred Nobel föddes i Stockholm år 1833 som det fjärde syskonet i en kommande barnaskara av 8 stycken. När han var 1 år så kanske han såg ut så här, vem vet. Tiden i Stockholm och Sverige var faktiskt väldigt så tuff för familjen Nobel. Så deras far bestämde sig för att ta sitt pick och pack och pröva lyckan någon annanstans. Och detta skulle ju såklart inte göras med en jorden runtresa, utan de skulle betydligt närmare. De skulle bara till andra sidan Östersjön, till ett ställe som heter Sankt Petersburg i Ryssland. Tiden i Sankt Petersburg kunde inte börja bättre, utan hans pappa började tillverka minor som sen köps av den ryska armén. På så sätt så hamnar ju familjen Nobel på grön kvist ganska så snabbt i Ryssland. När Alfred Nobel fyller 17 så tycker hans mor och far att nej du, Alfred, nu är det dags att du ser dig om i världen och lär dig lite nytt. Så han börjar en rundresa runt jorden. Han besöker bland annat sin födelseort. Och vad var det någonstans? Jo, såklart. Stockholm, Sverige. Han har pilen lite knasigt. Så va? Det är bra. Och han besökte även platsen där Zlatan Ibrahimovic nu gör sig ett namn. Ja, just det. Jag visste att du visste det. Paris, Frankrike. Ja, när han då sen kommer hem efter sin rundresa så börjar han och hans far att intressera sig av nitroglycerin. Vilket är en viktig del i hans kommande uppfinning. För 1865 så uppfinner ju Alfred Nobel dynamiten. Baboom, säger det. Och han, vem vet, när han uppfann det så kanske han såg ut så här. Riktigt stiligt skägg, eller hur? Men som med alla liv så är det ju finns det ju en början och ett slut, och lika så för Alfred Nobel. För den 10 december 1896 så avlider Nobel. Då kanske du tänker att jaha, då var det slut på den här flippen. Men ser du, det är det inte. Det är långt ifrån över. För nu kommer den viktiga och spännande delen. Jag har nämligen hans testamente här. Fråga mig inte hur jag har fått tag i det, och säg inte till någon heller för den delen. Här är det. Och jag läser innantill. Testamente. Av de 33 miljoner jag har samlat i min förmögenhet ska 31 miljoner utgöra en speciell fond som varje år delar ut räntan till den som under det förlupna året har mänskligheten störst nytta, är det geniala A. Nobel. Ha, 31 miljoner tänker du kanske. Vad är det för småpotatis? Det är ju ingenting. Ah, kanske inte idag, men omvandlar man 31 miljoner kronor till dagens penningvärde så blir det faktiskt 100 miljarder kronor. Inte dåligt, va? Nej. Men han hade ju också lite krav, Alfred Nobel, på vilka områden som skulle få ta del av hans pengar. Det var ju såklart hans skötebarn, kemi, fysik, medicin, litteratur och fred. Där ser de fem grundpriserna kan man kalla det. Och
Riksbanken bestämde att nej, men vi kanske vill vara med på ett litet hörn här och dela ut den till minne av Alfred Nobel. Så de gjorde en stiftelse och la till ekonomipriset. Så där, så kan man också göra. Så det är alltså 6 stycken priser man har chans att vinna på. Så rikta in det på ett pris och sen bara satsa nu. Ja, men dynamit, det var ju inte den enda som uppfanns under 1800-talet, utan det var ju faktiskt en hel del andra saker som uppfanns. Då har vi några exempel här. Och alla de här uppfinningarna som jag kommer visa nu uppfanns på 1800-talet och de används ju än idag. Då har vi blixtlåset, tändstickan, telefonen. Ja, telefonen kan se ut så där. Jag har själv sett det faktiskt. Propeller, skiftnyckel och stiliga filmen. Häftigt, va? Innan vi slutar så vill jag ge ett tack till min fantastiska illustratör Fredrik Holgersson för de fina bilderna. Och sen hoppas jag att du haft en trevlig stund här. Och sen så hoppas jag att vi ses igen. Ha det gött! Hej hej!